Hallå, hallå kompisar! Idag reagerar vi på wet videos, eller pool fails, eller vatten fails. Allt som har med vatten att göra och fails. Så vi kör igång på en gång. Innan vi drar igång dagens video så vill jag bara påminna om att gillar ni det ni ser så glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Det är nämligen så att det är runt 80% av de som tittar på kanalen som inte prenumererar. Så tittar du och inte redan gjort det så glöm inte att trycka på prenumerera. Klicka i ringklockan för att få notis varje gång jag släpper en ny video. Okej, han ska alltså köra en challenge, han ska svepa. Han ska svepa hela flaskan. Det gick inget bra. Okej, nu är det någon som ska hoppa trampolin. Åh! My lord. Åh, vad grym han var. Åh, okej, jag skulle inte ha sagt något. Är det så här det är att bada med hunden? Åh, det här skulle jag inte vilja göra. Okej, vattenskoter. Åh! Han svängde lite för tvärt där nu. Han flög rakt i. Nej! Åh, inte ner i vattnet. Vänta. Här är en till sån här. Vad kommer hända? Okej, han ska ha lite dricka på svanen. Nej! Jag fick inte glaset heller. Det är en våg. Och då flög jag av. Nej. Undrar hur det gick där egentligen. Okej, det är en liten flicka som vill dricka. Pappa håller på och hjälper henne. Nej, han busar med en. Ja. Ja, det gjorde han bra. Han gör det bra än. Nu är det mindre bra. Okej, vad? Nej, vänta. Ta det lugnt vid poolkanten där nu. Vilken drönare. Nej. Nej. Nu är det djur igen. Nej, vad gör du? Nej, det här kan inte sluta bra. Nej. Aj, det där måste ha gjort ont. Nej. Vänta, vad är det här? Det är en stor surfbräda, ser ni det? Det är flera stycken som står på den. Alla åker av. Men det var en cool grej det där. Det där skulle jag faktiskt vilja testa. Okej, skater vid... Aj, vid vattnet. Nej. Han lyckas ta den. Ja, det gjorde han. Va? Vänta, hans kanot. Och sjunkit. Eller kajak, eller vad är det för någonting? Stackars. Okej, såna här är roliga. Okej. Wow. Okej, vad är det som händer nu då? Hela huset åker i. Ser ni det vattnet tar med sig? Hela huset. Oh my. Det drog med sig hela huset. Okej. Hur djup var inte den där då? Va? Okej. Nej, stackars woven. Nej. Okej, nu kommer nästa woven och ska hjälpa till. Eller hur? Vänta. Den klarar sig i alla fall, fan hjälpte den upp. Nej, det tog stopp. Han var för stor för det. Nej, jag har en Superman cape. Vad coolt, det där måste vara någon tävling av något slag.
Nej. Vänta, vänta, båten här nu. Oh my lord. Nej, den körde rakt in. Ja, det är bättre med såna små båtar, hörni. Oh, eller är det? Nej. Alltså, alla vickades ur. Oh. Man ska inte underskatta havet. Oh, de som hade kameror och grej. Oh, snygg volt. Oh. Ett ganska jobbigt markplask. Nej. Oh, han stylar, han kör något tricks. Oh nej, i träffar kanten ordentligt. Okej, okay, nu ska vi se hur det här går. Oh. Det där tror jag vi alla har gjort någon gång i våra liv. Snurra runt på en sån där. Hon försökte lura honom, men han visste om det. Han visste om det där. Hon var lurad fast hon skulle lura honom. Okej, han försöker ta sig ner. Kämpa, kämpa. Åh, nej, nej, nej. Vill ni fortsätta se såna här typer av videos där jag reaktar? Skriv jättegärna en kommentar i kommentarsfältet. Glöm inte att trycka en tumme upp på klippet. Gå in på kaptenemil.se för att hitta er en alldeles egna fina merch. Hörrni, nu får ni ha det så himla bra. Så syns vi i nästa video. Hej då!